hästlandskap idag. Mm. Attention, Yankee Air Pirate. You may not approach this airfield. Leave at once. Vem pratar han med? Det verkar inte vara någon bakom oss. Gillar att de har piffat upp lite där överljudsknallen där. Eller på bra. Mm. Fältet ligger här borta någonstans. Attention, Yankee Air Pirate! This is your final warning! Där är det va? Visst. Eller? Leave at once! Där är det. Också någonstans. This is Ghost Rider. No, you will not bust tower. You will not bust tower. If you bust tower, we will bust you. Yankee Imperialist, you have trespassed on our country for the last time. Oof, I don't know how that is. Thank you, Air Pilot. You will now be taught the error of your ways. Det är flygdagslandning igen. Han skjuter på oss. Ja, jävlar. Yankee Air Pirate, you will now see a glorious MiG-28 fighter in perfect unison with people's glorious ground. Det verkar som du får lära dig radarna lite fort. Fan, vad var det? Is your name truly in the seat, or why are you still flying over our country, Imperialist? Ser du honom? Ja, jag ser något spår där. Jag ser inte så mycket bra. Hoppbacken. Det kanske ska se ut så. Jag har ju ingenting på TD:n. Jag försöker komma på vilken knapp jag har mappat som sån här puls och vad det är fan det heter. Så kan jag ändå ha någonting här. Display. Så, sidewinder. Det var ju någon stackars... Åh, oh, tia! Nice! Den fick du. Vi
vart vi ska. Nej. Nej. Det är inte statistiskt. Det tog den. Ja. Åh, nu kommer han in bakom oss. Han är på gång nu. Eller hur, Jonathan? Du har fått syn på den här 14, va? Jag har haft det. Jag har legat bakom er väldigt, väldigt länge. Okej. Okay. Jag vet inte varför jag har hans uppgift att tala om det för mig. Ja, jag gjorde det till slut. Jag satt och kollade på radarknappen. Ingen i sikt. Där, klockan 6, han börjar närma sig, han är klockan 7 ungefär. Ja, han hänger på bra, nu skjuter han. Vad fan har han för något? Ja, det ser ut som en F5 eller så. 928 alltså. Åh, tappar honom. Imperialist dogs, we invite you to land your plane and stay in our country at our convenience. You must provide intact plane and talk about its systems to our engineers so we may replicate it for glorious people. Ja, klockan 12 högt. Eller vad säger jag, klockan 3? Svart för mig. Ja, för mig med. Imperialist pigs, you are now dead. MiG 28 will return to base. Det var kul. Jag hoppas Daniel fick ut lika mycket av det som... Ja, men det var kul när jag väl upptäckte det. Du hade ju legat där ett tag, men jag såg att det var... Väldigt länge, faktiskt. Jag avlossade mina robotar väldigt tidigt i fighten. Jag vet inte... Jo, jag såg ju dem komma. Okej. Okay. Det var ju så jag insåg att du var ute på jakt. Jag såg två robotar komma rakt mot mig. Men du sköt dem ju rakt... framifrån, så det var väl ingen större chans att träffa han, tror jag. Nej, alltså, du var mitt i en manöver. Du var på väg uppåt. Och då tänkte jag att bra, momentumet kommer hjälpa robotarna, men där hade jag fel. Men nej, sidan... jag var på väg rakt neråt. Ja. Men å andra sidan... Ja, nu ska vi se om jag kan landa den här kärran, eller om det blir MiG 28 av den hela, eller MiG 21 av den hela den här pannkakan. När jag såg den där... rökspåren, så jag trodde de kom nerifrån, så jag tänkte, vad fan. Och stackars den där A-10an! Jag bara liksom... Varför är den på väg mot A-10an för? Tror de att den ska kunna skaka av mig mot den? Och sen så ser jag hur ni skjuter! Ja, jag trodde att det var du som var den. Ja, vill du vara fyra på F-14 då, Daniel? Det är enklast så att jag kan göra någonting. Vänta, ska vi se, vi gör sådär. Select road. Jag är på väg in till fältet. Du är ju en viggen, va? Ska du flyga en viggen? Nej, men jag väntar på att okay, du ska... Okej. Gör sådär, kommer det till... Pending le request. Här är en för snabb landning, men... Just det, fasen. Då är frågan om jag ska låta gäster starta upp här. Nej,
Nej, men nu vet jag ju vilken det var man tryckte på för den här magnetiska variationen. Okej, okay, ja just det. Ja, men jag släpper in dig. För snabbt! Abort, abort, abort! Bolter! Eller inte. Det här gick inte så bra. Jag ser han inte ens på banan.